Jag går färre upp och så. Jag ser där vad det är. Det är bara jaga planet. Och här igen. Det bästa jag sett. Han sitter och tittar på jävla crate genom kartan i tredje person. Så får han titta fram. Så det jävla höstack som han kör rätt in i.